Komposition. Vals intermezzo. Mm. Men när ni spelar lag, pappa, du, har ni, är han så avancerad också så han hänger med dig? Eller blir det annan sorts musik? Då? Ja, det blir liksom lite annan musik. Mera för två dragspel. Jaha. Lite gammal, typ gammal dansmusik. Ja, gammal dansmusik. Thank you.